Ja, bara lägg, vad vill du? Akta här, måste kolla. Kan det, du måste titta, trampa inte på den. Så, jättenöjd. Snart inne. Så, jag fick in den. Alltså de små ska vara Jag där. färdig. De små ska vara där uppe och de stora ska vara där nere. Den här knockar av lätt. Nej, inte det tar bra. inte så. Nej. Inte bra att ta av. Merry Christmas! Happy Halloween. Nej. Happy Christmas. Det är redan Halloween. Happy New Year. Happy Christmas. Kan ni sjunga Christmas song då? We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. Aj, koja, snälla, trampa inte på den. Jul är ju olika färger. Åh, ni sjunger nu Jingle Bells. Titta igenom. Jättefint. Nej, den ska inte sitta nära. Så här är det dammigt. Vit, röd, vit. Så där ska du sitta. Kanta en sån här Christmas song. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. Den är min favorit. Lite bättre. Mm. It's turning for Christmas. And a happy new year. And wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. Massa diamanter. Nej. Christmas song. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish Merry Christmas. Det är den röda paketen där som är ingen i där. Nej, inte den andra. Så kan jag sätta dem här. Ge mig. Tia, lägg dem här i bättre så du trampar inte på dem. Okej. Jag är jättebra. Vänta, sätt. Åh, kan tappa. Här, vänt. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. And a happy new year. Sige pa, kanta pa ka lang ka. Ni måste vara försiktiga. Du vet inte när jag tappar den. Här ska jag ligga. Okej, så Merry Christmas and Happy New Year 2019. Merry Christmas. And Happy New Year 2019. Bye bye 2019.